Det är vårt nystartade bolag, så det är ett företag som ja, jag och Fredrik genom Outpost och Aurora Safari Camp startade tillsammans med en karl som heter Andrew Peart som också bor här i byn delar av året, som är en gammal kollega till mig från Kenya. Och det vi kommer att bedriva med ballongflygningsverksamhet framförallt på vinterhalvåret. Där vi både gör friflygningar som vi håller på att testa med just nu. Att man startar någonstans och landar någonstans som man går med vad vinden bär oss. Och så kommer vi också köra förankrad flygning där man har två ankare egentligen i botten. Och man går upp till, ja, kanske upp till 50 meter bara. Men så det är väl de två typer av flygningar vi kommer att göra. Och det kommer att börja med... I december kommer vi att börja med kommersiella verksamheten. Att vi fick vår egen ballong fast i Spanien, så har vi nu hyrt en ballong från Umeå och en god vän som är pilot från Göteborg som har kommit upp och hjälper oss nu. Så vi har kört testflygningar nu i Råneälvdal här i 4 dagar. Och i morse var då första flygningen och så flög vi nästan, vi flög 50 minuter ner till förbi Gunnarsbyn och landade precis nere på älven. Det ligger en komradio i bilen när den är påslagen. Så är vi den första någonsin, om allt säger sig rätt. Och det borde folk komma ihåg om det har varit en ballong tidigare, men det har det inte varit. Så att det är väl första i Råneälvdal. Jätteroligt. Det gick ju alldeles utmärkt. Det var en fantastisk fin flygning och lagom fart och allting gick, enligt alla konstens regler så gick det perfekt kan man säga. Lugnt och säkert. Otroligt härligt att få se bygden från ovan. När vi var uppe över Valpträst så gick vi så pass högt så då såg vi till och med dundret där uppifrån, så det var helt fantastiskt. En rolig sak som kanske passar för ganska många, inte bara den här rika internationella kundkretsen, utan vi kommer att göra erbjudanden och ha lokala evenemang också där man för oss lokala bybor så att säga ska också kunna få prova på till en vettig penning, så vi kommer att ha massa olika evenemang till vintern sen, så att det kommer att synas många ballonger som flyger omkring här uppe. First balloon flight ever taken off from top of Valpträsk and landed past Gunnarsbyn. Skål! Skål! Fyllfallet leve! Hipp hipp!
Hurra! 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 Det är väl en 20% rabatt om man gör en bokning nu och att man vill prova då i vinter. Och då blir det väl en förankrad flygning då nere på Degerselet förmodligen. Eller beroende på vad vindarna och vädermakterna säger. Men förmodligen blir det väl nere vid Degerselet eller nere vid här i närheten av Gunnarsby någonstans.